Så, nu är vi live på Youtube. Hej. Youtube, ja. Jag flyttar. Så du får faktiskt sätta igång och spela här. Nu är vi live. Det är nice. Ska du bjuda in någon då? Hola, hola. Idag kör vi lite Fortnite bara för han inte har, vad heter det? Eller idag kör vi Minecraft bara för han inte har Fortnite. Jag fick en granat! Och jag har ösa Fortnite, det var till ett battle show. Shotgun fick jag. Oj, jag fick järn! Jag fick metall! Jag fick guld. Metall. Det var coolt. Nu kör jag typ med min... Och jag ska fixa kameran. Jag kör... för... Han får inte det. Han är inte så här... jättestor. Nej, jag är bara 9. Jag tänker på fotboll. Han suger. Han vill gärna ha Fortnite. Alex. Men pappa sa att jag inte fick. Måste man lyssna på honom? Annars blir han sur. Säg att du är konstig. Ja, nej, du är konstig. Nej, du är ännu konstigare. Ja, det var ju faktiskt jag som flyttade tjejerna som var 15. Så här säger du som är konstig. Åh gud vad mycket metall jag har! Jag har 300 metall. 300. Ja, nu kommer jag ha 300. Nu har jag 15 metall. Och så har jag en sniper. Jag får sikta med den. Åh, jag får sikta. Kim. Vad är det? Den här videon kommer att bli legendarisk. Alla kommer att se den. Alla kommer att likea den. Och likea gärna den här videon, förlåt. Nej, det är inte Melke, det är min syssling. Eller vad man ska säga. Det är inte Melke. Alltså det är faktiskt jag, Rasmus Nilsson, Rasse och vis jag på musical. Då vet ni vilken kring ni har att göra med här. Kom in! Spela in live. Spela in live? Ja. Va? Nej. Fick jag choklad. Hur länge är det? Jag vet inte. Men. Det finns ingen tid. Men hur ska jag då kunna säga choklad? Det vet jag. Du vet när du är med i kameran, pappa. Jaha. Pappa kommer bli känd. Ja. Men då säger vi så här. 10 minuter. Okej. Okay. Man fick 20. Va? 20 minuter. Okej. Okay. Jag ser dator. Och äger. Och så har jag en himla granat. Han ska åka snart så jag tror jag kan spela lite Fortnite. Sen. Måste vi fixa ett intro sen någon gång. Någon gång måste vi skaffa... Oj! Här är Border Shrink! Hej Border Shrink! Har du inte visat din hund? Va? Det är nya valpen. Nej. Du kan väl säga att i nästa video kommer de få se valpen. Alex! Har du kollat på Snap på våran valp? Varför säger du det? Vem är Alex? Han går i min klass. Gud vad nice. Och så säger du det en video. Du vill ha pinsamt. Nej. Kolla hans. Ja. Ah, tjena Alex. Eller Axel. Eller vad den heter. Jag minns inte. Jag är jättedåligt minne. Och här är Border Shrink. Vad ska jag göra då? Ja, exakt. Vad ska jag göra? Jag ska klättra. Jag ska stänga. Alltså jag måste klättra verkligen stegen. Och skönt, World Border stoppet, men jag tänker ändå fly. För det är
kan komma fuling. Så det kan börja starta igen. Och då kan jag vara... Det är någon som kollar. Okej, de skjuter på mig. Hör den då, Anna? Inte jag heller. Nej, de skjuter på mig. Jag flyr. Titta. Oh shit. Jag hoppar. Jalla. Nej, jag kommer inte. Nej. Åh gud, vad coola vapen som var här. Det är så massa coola vapen. Jag tänker dricka health potion. Så här fullt liv. Vem är inte king? Du, jag tycker du borde ha något typ när det står kingi. Och sen bara går det såhär. Da-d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 a
Mm. What? Jag tror inte du leder. Ah, ja, då får du heja på mig. Heja på mig. Kolla på mig. Det är så kul. En sniper! World Border Shrink. Okej, hejdå. Vi kan kasta granaten. Jag vet inte vad man gör med den. Så jag bara kutar med den. Jag har en sniper. En epic sniper. Det som undrar vad vi gör. Vi spelar ett himla spel som heter... vad heter det? Det är sånt. Och det är som Fortnite. Så egentligen spelar jag Fortnite. Nej, inte riktigt. Nej, det är riktigt Fortnite. Slags Fortnite. Mycket tråkigare. Ja, lite tråkigare. Om ni undrar så har jag spelat Fortnite. Fast jag fick inte. Jag spelar på den där. Men här jag dog. Här jag dog. Ja. Så nu ska jag dö. Säkert. Om jag dör World Border Shrink. Då, om du dör måste du ju här. Jag vet. Eller till fredag. Alltså om 10 minuter. Det är där lite surt. Men det är inga kissar. Det var någon här. Ett drag. Det var massa järn. Inget träd. Han är här uppe, han är här uppe. Han kommer. Tjena, tjena. Oh shit, en smart idé. Och ja. Hej då Kim, och vi ses på Jump imorgon. Kanske en vlogg. Vem vet, vi ses. Nej, det kommer inte bli någon vlogg. Vlogg, men en vlogg. Alltså, my god, att du... Och en till sak. Ha emoji-saker. De jag älskar alla. Till och med jag. Så. Nu stänger jag ner Fortnite. Eller, vad säger jag? Jag kan inte säga Fortnite. Nej, du kan inte prata idag. Jag vet inte om jag gör. Sen ska jag sätta igång Fortnite. Alltså, King kan vinna på sig godis. Eller i alla fall, King kan vinna på sig godis. Ja, han vann en godis. Tack och godnatt. Hej! Ska du sova sen? Nej. Hej då! Hej då! Stäng dörren. Ja, jag ska stänga dörren. Det där är som att du är fullad av. Jag har hundra till. Ja. Kings fans och mina fans. Hej då. Jag var en unga. Nej. Förstår jag. Hej då Kim. Hej då. Körs imorgon. Ja. Då ska vi hoppa. Ja. På. Kolla där. Det är vår lilla valp.
Det vill inte ha. Handla. Här är snyggt. Första gången du gör det här. Va? Men första gången du gör så här. Så här. Det ser så bra. Ja, hejdå. Jag tror att jag ska ha live-streamen nu. Ja, ciao!